Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag tittar här. Här måste jag få ordning på högersidan. Och jag använder mig av logaritmlagen som säger att logaritmen av x upphöjt till p är detsamma som p logaritmen av x. Så Den här, upphöjt, eller den här halv den ska jag göra till upphöjt här. Så jag får lg x minus 2 är lika med lg och så sen har jag då 0,2 upphöjt till 2 upphöjt till en halv sådär. Sen använder jag mig potenslagarna här som säger att a upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till x gånger y så 2 gånger en halv det är 1 så här har jag då att lg x minus 2 är lika med lg 0,2. Kom ihåg nu 2 gånger en halv det blir 1. Så 0,2 upphöjt till 1 står det här. Och det är ju detsamma som 0,2. Och här har jag då logaritmen av någonting lika med logaritmen av någonting. Ja men då måste det här vara samma sak. Då måste x minus 2 vara lika med 0,2. Adderar 2 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 2,2.